jag måste hosta. Nej, jag skojar. Och så hostar jag. Ja. Vad händer om jag googlar på någonting? Ja, nu får vi börja. Vad finns det för webbsidor? Finns det Zacharias.com som vi hittar? Ja, där finns den. Zacharias.com. De ska sälja Zacharias, står det. De ska sälja mig. Vad säger de här? I alla fall. Så i alla fall, den här videon är på YouTube. Den kan vi se på. Nej, det laggar. Vad finns det för mer? Vi får ta. Test.setser. Testserver. Taikium. Det gör vi inte. Test.se. Okej. Okay. Ja, där finns. Test.se sommardäck. Här kan man testa grejer. Helt gratis. Sen får man betala. Yeah! Vad finns det där för hemsidor? Kanske finns Klangahad. Klang och hade. Vad är det för något? Jag trycker där. Lag. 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 Okej. Det här är det. Det här hittar jag på Klangsjö. Ja. Här kan man köpa allt. Nu ska vi söka på. Söker Hias Svensson. Söker Hias Svensson. Hoppas jag hittar min kanal. Det där. Det där. Det hittar jag. Kolla en liten. Det hittar jag. Vad finns det för mer? Söker Hias Svensson på Spotify. Nu kommer jag in på Spotify. I alla fall. Men nu fortsätter vi. Söker jag Svensson Twitter. Vi söker på något annat. Zacharias. Smiley. Det får vi ta. Sök. Julvlogg. Hittar vi julvlogg. Hittar vi julvloggen. Och julvideo. Inte den. Den är inte min. Öppna sista. Jag tror den är min. Nej, det är inte min. I alla fall. Vad finns det för nya videor? Mega! Mega utropstecken. Vänta lite. Mega utropstecken. Det är min klan i Clash of Clans. Vem med mig? Det har jag inte skrivit i Clash of Clans. Det är någon annan som heter Mega utropstecken. Någon annan som kundas som heter Zacharias.